at Universal Gothenburg in Sweden, where I am right now. And I'm a marine biologist specializing in deep sea biology. And today I'm going to talk to you about the deep sea. And that managing a sustainable deep sea blue economy requires knowledge of what actually lives there. That may sound trivial to most of you, but it's actually not. And so that's what I would like to convey. Okay, so I will try to give you a little bit of a background to the deep sea, and that it's many different habitats. And due to the interest in blue economy and what the deep sea can provide recently, we also need to be able to do impact assessments and monitoring methods to understand the impact that any activity may have on the deep sea, and that the knowledge of who actually lives there is important. Why this is difficult? It's because it's uncharted, including that we doesn't know most of the species that are out there. They are undescribed. And then the case study that this talk will revolve around is deep sea mining and what may happen in an area in the Pacific called the Clarion-Clipperton Zone. All right. So now to the background, the marine biology. So most of you are familiar to what happened underneath the jetty, where you swim. Maybe some of you also know what's going on the shallow seas that surrounds the continents that we call the continental shelves. But the ocean is actually 3,682 meter deep on average. So most of it is deep sea. The deep sea is very different from the shelf seas and the shallow seas. We have a lot of nutrients running off the land, creating nutrient-rich waters. And with the sun, we have algal growth. And because it's shallow, most of that energy, food, nutrition actually reaches the sea floor, creating a food-rich habitat for the animals living there. In the deep sea, it's very different. It's nutrient poor because the runoff from land doesn't reach out there. And the little food that is provided is causing algal growth, but this growth is eaten and taken care of before it reaches the sea floor. It's a very effective ecosystem out there, eating more or less everything. So it's very little that reaches the sea floor on the abyssal plains, only around 1% of the primary production of the food that is grown in the surface layers actually reaches the sea floor. And this creates a fauna that is with the animals with very low abundances, and most animals are rare. But as we shall see, it's a very species-rich fauna. In a sample, you end up with every
single individual belonging to a different species, more or less. Ursäkta Thomas, ja? Jag har fått blivit ombedd att be dig prata svenska istället, för det är några som inte förstår engelskan. Okej. Okay. Okej, så havet, som jag sa, består till 70%, jorden består till 70% av hav. Och hur ser det här havet ut och vilka stora habitat har vi här i det här totalbilden av havet? Jo, kälferna, de här grunda områdena som omger kontinenterna, är ungefär 9% av havet. De vet vi ganska mycket om. Sen har vi kontinentalsluttningarna med såna här canyons eller raviner som är ungefär 5% av hela havet. Det finns berg ute i havet som inte sticker upp ovanför ytan. De utgör ungefär 2%. Det finns ungefär flera hundratusen sådana här berg, tror vi. De syns inte på alla kartor för vi har dåliga kartor över havet. Så grejer som är mindre än 5 kilometer ser vi egentligen inte på de allra flesta ställena. Vi har mittoceaniska ryggar där havsbotten bildas. Och de täcker ungefär 3%. Kontinentalsluttningar, seamounts eller undervattensberg och mittoceaniska ryggar har vi undersökt ganska väl med robotar och ubåtar. Och sen har vi några specialfall på livsrum där ute som hetvattenkällor, ställen där kolväten sipprar ut ur havsbotten och som i det här fallet döda valar på havsbotten. De täcker nästan ingen yta alls. Men de vet vi också ganska mycket om. För här finns det väldigt intressanta och spännande djur. Så det har gått att få forskningsmedel för att undersöka de här ställena. Vi har också de här superdjupa djupvattensgravarna. Områden under 6000 meters djup. Vi kallar dem Hadala. Gravar, djupvattensgravar. De täcker också en väldigt, väldigt liten yta utav havet. Men, och vi vet inte speciellt mycket om dem. Det var fram till helt nyligen bara 3 personer som någonsin har besökt någon av de här gravarna. Men nu är det några fler. I år har det blivit en del ny forskning där. Men som sagt, de är en väldigt liten del. Däremot så har vi de här abyssala slätterna mellan 3000 och 6000 meters djup. De täcker 80% av havets yta och alltså ungefär hälften av hela jordens yta. Det har visat sig vara väldigt svårt att få forskningsmedel och undersöka de här, så om dessa bottnar och vilka djur som lever där vet vi väldigt lite. Och nu kommer jag då till det här exempelstudien. Jag har varit involverad i bakgrundsstudier utav miljön där nere på abyssala bottnar inför en eventuell framtida djuphavsgruvbrytning. Som ni vet så får vi metaller som vi behöver för elektrifiering av samhället ifrån land idag. Vi planerar för och hoppas på att återcirkulering av metaller ska bli en verklighet i framtiden. Eller något som kallas urban mining, där vi använder metaller som finns i sopanläggningar eller som här då i Göta älvs bottensediment. Men det finns de som påstår att vi behöver nya metaller som inte finns på land och som inte
finns i redan cirkulerande system. Och då föreslår man att man ska plocka upp dem ifrån havets botten. Det här är den malmen då som är av största intresse. De kallas polymetalliska noduler. De ligger på abyssala slätter. Och det här är en sån här skopa som kommer därifrån med såna här noduler i. Men för att kunna göra ett sånt här tilltag och veta vilka konsekvenser det får och reglera såna här tilltag eller stoppa dem helt och hållet, så måste vi ju veta något om biologin där ute. Och vi måste ha sätt att vetenskapligt förstå påverkan. Vi måste veta vem som lever där. Det kallas taxonomi. Vi måste veta vilka andra ställen de lever på. Det kallas biogeografi. Och vi måste också kunna veta att om vi stör ett område, kommer de här djuren att kunna ta sig tillbaka och återkolonisera det här området efter en störning. Och då måste vi känna till något om deras spridningsförmåga, konnektiviteten mellan populationer av det här djuret. Och sen så måste vi också känna till något om hur de fungerar för att veta hur påverkan inom ett område, vilken påverkan det har på ekosystemet i stort. Och det kan man säga något om genom att känna till lite om djurens naturhistoria. Man kan se från det här djuret till exempel, den har en liten radula, en liten käkapparat, och den skaver i sig mat. Men det här djuret, det här är en ledsnäcka, det här djuret, en djuphavskorall, den fångar maten genom att filtrera ut den ur vattnet. Så den är filtrerad, och det säger något om dess funktion. Och allt det här behöver göras tillgängligt för människor som ska studera påverkan och säga något om den i open access databaser. Okej, okay. Så om vi förflyttar oss ut då till Stilla havet. Här ser man en sån här rygg, sprickzon, clarion fracture zone, eller clarion sprickzonen, och det där är Clipperton sprickzonen. Och här har vi Hawaii, här har vi Mexiko, och emellan de här så finns det väldigt rika fyndigheter av de här polymetalliska nodulerna. Och de här fyndigheterna, eller all utvinning av mineraler från havsbotten, regleras av en FN-organisation som heter International Seabed Authority. Och de har utfärdat kontrakt för att undersöka bottnarna. Det finns inga kontrakt än för att plocka upp metaller eller bryta något. Men sådana här undersökningskontrakt, eller exploration contract, finns det ett 20-tal. Och här är alla sådana här ytor som är inprickade eller kontrakterade. Det finns också skyddade områden, areas of particular environmental interest, 9 stycken utspridda så här, som är tänkt att representera olika habitat inom det här området. Tyvärr så kan man ju se då att de har kommit till efter att de flesta såna här exploration contracts redan fanns. Så därav finns det inga mitt i här till exempel. Okej, okay. Så något om djurlivet där ute då. Som en jämförelse så ska jag först visa en bild över Nordsjön. Här har vi väldigt hög aktivitet på undersökning. Nordsjön kanske är
världens mest undersökta hav. Det finns en lång tradition av marinbiologi med flera labb som har funnits sedan 1800-talet här runt omkring Nordsjön. Vi har också mycket aktiviteter. Vi har olje- och gasindustri här i norra Nordsjön och vi har nu för tiden också väldigt mycket vindkraftsparker spridda här i Nordsjön. Och på en yta på 300 kvadratkilometer så finns det i publika databaser ungefär 180 000 noteringar av förekomster av havsborstmaskar eller polychaeter. De är de vanligaste bottendjuren i sedimenten där ute. Och det beror ju på att faunan är känd, vi känner till arterna och det finns de här företagen som jobbar med att undersöka påverkan ifrån olika aktiviteter, har tillgång till böcker där arterna är noterade och finns med namn och hur de ser ut och allting. I Stilla havet däremot, på en lika stor box, så finns det fyra sådana här noteringar om arter. Eller fanns innan vi började jobba där. Det är ju en ganska stor skillnad. Det beror inte på att det inte finns arter där ute. Tvärtom. Här är en liten studie som, eller en liten bild som visar artrikedomen i Nordsjön. Där det finns väldigt många individer per prov så kan vi se här att antalet arter som är på den här axeln per individ är ganska hög. 50 till 100 arter hittar man i ett normalt prov i Nordsjön. Men ni ser, det är ganska många individer i ett normalt prov i Nordsjön. 1000 till flera tusen. När man kikar på djuphavet då i Clarion-Clipperton-zonen så är det väldigt många fler arter per prov. Så vi har en otrolig diversitet där. De här arterna däremot är dåligt kända. 95% ungefär av dem har inga namn och saknar kunskap om i princip allting om de här djuren. Taxonomi, var de finns, hur de reproducerar sig och hur de ser ut. Och då säger de som är kritiska att ja, men ni kommer aldrig bli klara med detta. Vi måste hitta på något helt annat sätt att göra sådana här undersökningar på. Nej, säger jag och mina kollegor, det går. Och vi har börjat ungefär sedan 10 år tillbaka så jobbar jag och mina kollegor med att katalogisera och sätta namn på de här arterna. Det kräver att vi följer med ut på fartygen. Det kräver också tillgång till forskningsfartyg med robotar och provtagningsredskap och sådär. Det är inte alla länder som har tillgång till, men EU till exempel har finansierat en del av den här forskningen. Det är ett problem att de är så få, de här djuren där ute. Så varje prov innehåller ganska få djur. Om man får 5000 djur i ett prov i Nordsjön så får man bara 250 stycken i ett prov i djuphavet. Djuren är små som jag sa tidigare så det är svårt att skilja dem åt. Och många av dem är ganska lika. Vi använder därför DNA när vi ska försöka lista ut vem de är och vilka de är släkt med för att kunna sätta rätt namn på dem.
Och därför, som jag sa, måste vi som taxonomer då följa med ut och jobba med dem i fält. Här har vi min kollega Helena Wiklund på Göteborgs universitet som jobbar ombord på ett fartyg med de här små djuren. Vi jobbar i mikroskop och vi tar bilder på dem när de är levande. Och sen så fixerar vi dem för att kunna undersöka DNA och göra vetenskapliga beskrivningar hemma i labbet. Och allt det här tar ganska lång tid för att komma hela vägen till en publicering i en vetenskaplig tidskrift med namn och bild och DNA-sekvens och allting. Så det krävs också att vi har tid för det här efteråt. Okej, och vi har faktiskt kommit på de här 10 åren ganska långt. Koraller i ett litet område, det här är inte hela Clarion-Clipperton-zonen. Men i ett litet område gick koraller från 5 kända totalt till 15. För sjöstjärnor och havsgurkor eller sjögurkor, så de är lite större ofta. De är 1-2 decimeter så här. Så där kände vi några sjögurkor, 50 stycken. Men nu känner vi till 67 stycken. Små musslor och snäckor däremot var väldigt, väldigt dåligt känt. Det fanns bara en därifrån. Nu har vi 21 stycken som är väl dokumenterade och namngivna. Åtminstone preliminära namn. Maskar, de här 4 noteringarna var inte utav någon namngiven art, utan det var bara noteringar om de här havsborstmaskarna. Vi hade alltså 0 kända. Nu har vi 23 stycken inom det här området. Och vi jobbar på det här sättet. Vi tror att om vi har ungefär 700 arter, kanske 1000, så kan vi göra vettiga studier av påverkan. Och vi hoppas kunna komma dit om några år, fast det kräver resurser och det kräver forskning. Vi har också hittat en art som är helt beroende av de här. Det finns säkert flera stycken, men den här arten är också vanlig. Den satt på var och varannan nodul. Det är en litet svampdjur. Det var tidigare helt okänt för vetenskapen och för alla andra också för den delen. Vi kallar den Plenaster craigi. Den släktesnamnet Plenaster kommer ifrån att den innehåller fullt av små stjärnor, så här, många stjärnor, Plenaster. Och craigi är namnet av en kollega som vi döpte arten efter. Vi tror att den här arten är viktig också för att den skulle kunna fungera som en canary in the coal mine, lite av en varningsklocka. Eftersom den filtrerar väldigt mycket, eller all mat som den får i sig filtrerar den ur vattnet, och skulle det visa sig att det dyker upp giftiga ämnen där, så skulle den försvinna. Så vi tror att det kan funka som en varningsklocka för påverkan i det här området. Okej, jag börjar närma mig slutet. Och det har gått ungefär 20 minuter. Djuphavet är större delen av planeten. I djuphavet finns det många olika habitat, fast det allra största är det minst kända. Och de flesta arterna måste vi fortfarande hitta och beskriva och ge namn till. Och det är något som vi har börjat med redan och kommit en bit. Det där är en bild som visar på några av mina samarbetspartners.
Men den här bilden tänkte jag avsluta med. Det är exempel på alla de här djuren som lever där nere. Vi har mycket små, små musslor och snäckor. Vi har många havsborstmaskar som ni ser här. Vi har också koraller, sjöstjärnor, sjögurkar, sådana här ormsjöstjärnor. Något som heter bryozoer, som det här är ett exempel på har vi. En del små kräftdjur. Ja, en stor biologisk mångfald. Med de flesta ganska små djur. Okej. Okay. Du har pratat i lite drygt 20 minuter.